bastu och kallbad. Jag kan inte räkna många timmar jag har tillbringat här. Men i vilket fall, inte så många som Margit bader, för hon är en av de riktiga veteranerna på bryggan. På sommaren är jag här nästan varenda dag och på vintern ett par gånger i veckan. Men Margit, är du en sån som badar i isvak då? Nej, jag har gjort det här. Ja. Men det är lite farligt. Varför är det det? Med kanterna. Ja, ja. Oh, ja, det är farligt. Jag blev lite försiktig på gamla dagar. Jaha. Ja. Men... Jag var ju 16 när jag började här. Nu är jag 89. Mm. Det är skillnad. Ja. Man får vara lite försiktig. Ja, det är så. När man går härifrån mår man ju jättebra. Man tänker, det är detta som är i livet. Oj, oj, oj. Det tackar man för. Oj, ja. Så brukar vända mig om på bron. Och titta på den vita staden här borta. Och så på andra sidan i alla svanarna. Ja, så underbart. Ja, då är man lycklig. Allt det som jag ser, det har han också sett.